Hej och välkomna. I denna film kommer ni få se jag och min hund Sera här. Kleine Münsterländer. Vi kommer jaga skogsfågel. Vi har redan hunnit skjuta en hel del i höst. Så ni kommer få se lite små sekvenser från den dagen och även från idag. Hon har gjort ett riktigt bra jobb i höst. Vilket ni kommer få se på film. Men ni kommer få följa med stående fågelhundsjakt på tjäder, orre, ripa, skogsfågel. Enkelt. Vi ber oss in i jakten. Sök säger att ta dem då. Ja. Kör då. Kör då. Bra. Bra, Sera! Bra, gumman! Och jag är helt jävla skakig för helvete. Sera, vi går perfekt i vin. Hon ställer sjön och håller på. Vi går ner och vi har en väg där vi har gått efter vägen. Ni är sagt, jag tror att den jävla orrhönan bara flyger. Och så smackar jag ner dem. Sera, fin jävla avans hela vägen ner sjöna. Oj, så bra jobbat, Sera. Oj, så bra jobb. Hon står nu. Gå fram en bit på myren. Hon står nu här. Yes. Snyggt, Sera! Vet du hur mycket hon tröck? Fy fan, jag gick ju ner där precis där hon stod. Stod typ, nej, Sera! Fy fan vad hon tröck. Oj, oj, oj. Jag jagar nu ett bra tag under dagen här. Vi har Nike där borta, tjoftar mot ett träd. Jag trodde han skulle få bli skytt. Nämligen för här ställe som Sera ställde mellan hon och Nike. Alltså ställde fågel som var mellan hon och Nike. Så jag trodde den skulle flyga ner mot myren här där Nike stod. Men i helvete vad den tröck. Så jag stod ju nästan på fågeln och den lyfte. Och då flög den åt det här hållet. Så då fick jag skjuta istället då. Egentligen var allt det planerat. Bara, jag lurade fram Nike lite grann. Bara för att jag skulle få skjuta. Men det behöver han veta om. Så där är tjäderhöna. Ganska välvuxen årsfågel.
Duktig tjej! Nej! De här kör jag med. Gameboys Black Gold. Femmer. Tycker de är lämplig den här årstiden. Fåglarna, ungfåglarna har vuxit till sig. De är lite... De har blivit större, lite kraftigare. Välmatade. Kör med femmer. Brukar köra sexer i det första och femmer i andra. Men just nu, femmer i bägge. Black Golds, så där ser de ut. Riktigt nöjd med dem. Har skjutit en hel del fåglar med de här nu senaste månaden. Riktigt nöjd över den ammunitionen. Den finns också att handla i butiken. Eller på hemsidan. Kolla förbi hemsidan. Länkar finns i beskrivningen. Men nu ska jag se era krig och vidare. Slutpratat, eller hur säger jag? Hon dissar, men hon är redan leds med att jag pratar för mycket. Helt jävla sjukt. Vi kommer och går efter en väg här bara. Vi följer en fin väg. Ganska mycket snö i skogen, så jag blir blöt. Så vi gick upp på en väg här då idag och jagade. Följde vägen. Vi såg en hel del tjäderspår här faktiskt. Och med tanke på hur skogen ser ut så är det inte den bästa tjäderskogen. Är det inte. Vi går upp här längs backen som ni ser bakom oss till en rondell. Sen siktar jag in mig mot en lite äldre skog. En liten dunge bara, det som bara är en backe med några äldre träd på. Jag tänkte att jag kan sitta tjäder. Så gick vi av en bit i skogen. Ser jag ställer. De lyfter, en tjäder passerar vänster om mig. En tjäder flyger bortåt. Jag ser en tjäder i topp. Bam! Två smällar i tjädern där. Jag ser han markera träff. Han flyger, jag hör han. Flyger lågt, han orkar inte riktigt flyga om för träden. Så jag hör han flyger lågt. Kommer vi ut här en bit uppe här. Går rakt ner här i skogen då. Spår han länge, vi snackar timmar. Sen går vi upp här på vägen igen då. Då ställer sig då. Jag tänkte, nu står hon för nå. Och då ser jag det här då. Jag bara, här han landar. Jag ser liksom lite fjäder. Hur han har dragit fjädrarna också. Jag bara, det här är tuppen. Går här. När jag kommer. Är det här någonstans tror jag står. Jag hinner inte komma mycket längre. Då ser han ligga där, så jag trodde de var död. Börjar gå fram. Jag trodde seriöst han var död, för Sera stod på när han började springa iväg. Sprang iväg, jag såg det var en gammal tupp. Och skitfint jobb av Sera. Min första gammal tupp för Sera, titta. Åh, ni förstår inte glädjen. Titta, så jävla fin tjädertupp. Det här är en gammal tupp, jag behöver inte ens kolla. Jag ser, han har inte riktigt fått. Jag ser, det är de här fjädrarna som lossnar så lätt. De har inte riktigt vuxit ut helt, om ni kan se det där. Det är inte det bästa att stoppa upp då. Så just
Just att han tappar stjärtfjärran och gjorde sig just, så pass mycket just nu. Vi ska se då. Gammelnäppstest. Han håller. Han väger då över 4 i alla fall. Kan jag lova. Kan jag lova. Jag vet inte om jag är min största. Jag sköt en tidigare i höst också. Om ni kanske minns. På marken. Den här fick jag faktiskt skjuta i topp. Fast med hagel. Titta. Okej, nu har filmen kommit mot sitt slut. Även jakt med hagel skulle man kunna säga. Tiden börjar nu komma mot toppfågeljakt. Och vi har redan en hel del material för toppfågeljakt. Så i framtiden kommer det bli en del sådana filmer. Om vi får ihop tillräckligt för film. Ni som har tittat ända hit. Tusen tack för att ni tittat. Och tusen tack till er som har hjälpt oss nå ett riktigt mål vi har haft. 10 000 prenumeranter. Nu har vi en bra bit över det också till och med redan. Himla tacksamma är vi. Både jag och Joel. Kark, Ville, Nike, de är också tacksamma. Men nu ska jag se er tillbaka till bilen. Ha det gott tills nästa gång.